Nu när det är jag som har jouren så tänkte jag att jag skulle passa på att visa lite vad vi har i bilen. Så häng med här. På ena sidan här har vi ju massa verktyg då. Allt för att kunna skruva och såga och borra och göra hål i väggar. Vi har en stor fläkt för att kunna antingen trycksätta eller ventilera ut rök. Vi har ljus och tält som vi kan sätta upp när det är en trafikolycka. Och även en avsats som vi kan stå på när vi använder skärsläckaren. På andra sidan här har vi en stege vi kan fälla upp, avbitartång. Lite lyspuckar också till om det är trafikolycka till exempel. Lampor. Vi har ju en defibrillator och en sjukvårdsväska. Och lite så vi kan komma in genom en dörr och lite olika verktyg. Det riktigt viktiga verktyget har vi ju i bagaget här och det är ju något som kallas för en skärsläckare. Det är liknande en jättestor högtryckstvätt fast på 300 bar. Så vi kan ju med hjälp av den släcka rakt igenom en vägg så vi behöver inte tillsätta syre på en brand. Rökskydd hänger så jag lätt kan komma åt det. Pulversläckare kan alltid behövas eller skumsläckare. Ser, även om man kommer själv ute på ett larm så finns det ganska mycket jag kan göra. Här framme i bilen har jag ju också en värmekamera som är ovärderlig för att kunna se om det brinner eller är värmeökning inne i väggen.